Var lektion är unik. Vi försöker ju verkligen få in det här med kunskap och att det ska vara kul samtidigt. Det är en bra skola. Den har alla lokaler som skulle tänkas behöva för alla ämnen. Vi har ju kemisalar, biologisalar, hemkunskapssalar. Det känns som att det är en jättestor skola. Men eftersom vi har 4 lag där vi ungefär har 100 barn i varje lag, så lär vi känna barnen under de här 4 åren och deras resa framåt. Kul, kunskap och kvalitet. Det är våra 3 ledord och de försöker vi hela tiden jobba efter. I alla ämnen ska detta genomsyras. Om eleverna har kul så har de också lättare för att lära sig saker, ta in kunskapen. Och då får vi också en bättre kvalitet på utbildningen. Jag är skolbibliotekarie här på Björnekullaskolan och har varit det sedan 1997. Just nu så försöker vi ha en lektion i att hur man söker information och hur man granskar informationen. Det är läraren i svenska som då har ett projekt tillsammans då med mig. Göra eleverna medvetna, att kunna klara information idag, att kunna söka, att kunna kritiskt granska och själv producera egen information. Det är en bra skola. Vi har tillgång till, man får den hjälp man behöver och man har stora NO-salar som inte andra skolor har och stor bibliotek och ja, man får den hjälp man behöver. Jag heter Magnus Månsson och jag är förälder till en kille som heter Erik Månsson som har gått här under sina år från 5:an till 9:an. Det som har varit det viktigaste för oss är att man känner en bra kontakt med skolan, en bra kontakt med lärarna. Och att vi ser att lärarna visar stort engagemang i det de gör. Det gör ju sin tur då det är att det blir ett bra resultat av skolgången. Att man ska ha roligt. Man ska lära sig kunskap. Och att det är kvalitet på skolan. Thank you.